Take it easy, lady. There isn't a bird anywhere in sight. Look at the birds of the air. They do not sow or reap. Åh, herre jävlar. Klassisk skånsk harjakt står på menyn idag. Det här har jag gjort ett par gånger innan. Ena gången var det succé, andra gången var det katastrof. Jag är långt ifrån någon expert på det här, men så vitt jag förstår så är det ju så att är det mögigt väder, alltså regn, då trycker hararna så in i helvete. De är svåra att få upp helt enkelt. Man måste nästan klampa på dem själv för att de ska liksom sprätta upp. Och det är så roligt, man står här. Och så tittar man ut över det här enorma fältet. Och så är det så här mycket grönt. Man bara, men vad ska vi jaga för något? Här finns inga djur. Jo då, de ligger här. Att de är experter på att gömma sig. Även i väldigt, väldigt låg vegetation. Jaha, tänker kanske du. Har gubbjäveln flyttat över siktet från sitt kulgevär till hagelbössan? Nej, här har vi nyheter, förstår ni. Ha? Acro S2, alltså S som är shotgun. Och ser ganska bra ut, eller vad säger ni? 9 moa, alltså stor prick, men det gör ju ingenting när man skjuter med hagel. Det är ju tvärtom, tycker jag. Så att äntligen skulle jag säga, har det kommit en stor jävla prick. Varför ska man då hålla på och larva sig med ett sikte på en hagelbössa, kanske du tänker? Det finns flera anledningar, men jag ska låta min kära vän Peter von Möller berätta mer om det. Nyhet i januari. Ja. Så nu är vi liksom i framtiden här plötsligt. Nu befinner vi oss i kalla januari. Ja. Nu är det ju november när du och jag är här och vi har jagat hare idag. Ja. Men du har fått äran att få prova vår nyhet då, lite i förtid. Så Acro S2. Så det ska bli jättespännande att se hur den tas emot. Och jag tror att folk kommer älska den. Det här kan bli något det. Det är lite tricksy för att här står ju en skytt där. 70 meter bort. Och så står Aimpoint Peter där. 50 meter ditåt. Så man måste hålla koll på svingen, jävligt noga. Inte hålla på att svinga igenom mot andra skyttar, pipan upp i luften och så vidare. För det här kan bli lite vanskliga situationer här då och då. Den här cirkeln drar igång när man börjar se att det kommer harar springande helt enkelt. Och då gäller det liksom, det ena är ju så här att man inte får liksom göra en för stor profil. Så man får försöka liksom vara lite så här. Lite så här helt enkelt. Han drog. Hen drog. Och där pausar vi jaktfilmen. Hörrni, nu har jag suttit och valt ut 4 stycken helt random och utnämnt dem till kepsvinnare helt enkelt. Här har vi 4 stycken kepsar. Jag kommer skicka dem var och en till var och en av vinnarna. Och det här tyckte jag var jättekul. Det var sjukt roligt att se alla de här kommentarerna. Det är alltså över 350 kommentarer bara på ett avsnitt, vilket ju är... Det är väldigt roligt att höra er feedback. Framförallt er som har lite konstruktiv kritik. Inte bara säga det är dåligt, utan liksom det är dåligt för att Jompen pratar för mycket, till exempel. Eller det är dåligt för att jag hör inte på grund av allt vindbrus och så vidare. Så kritik som man faktiskt förstår sig på vad det är ni menar. Det är vad jag i alla fall kallar för konstruktiv kritik. Hörrni, det här var sån succé så jag tycker vi gör det här en gång till. Alltså, in och kommentera. Säg så här, hej.
Jag tycker det här var bra för att Jompen är så söt. Eller jag tycker det här var dåligt för att han ser så konstigt ut när han har de där skorna på sig. Eller vad det nu är ni tycker. Och så skriver ni, jag vill gärna ha en keps eller en toppluva, en mössa, stickad, virkad mössa. Gör det nu och så tar vi ett fyra till i det här avsnittet. Ja, inte dåligt. Nu, play. Alltså, nyckelord här i den här har jag lärt mig. Låg profil. Alltså, hålla sig liten så länge man kan och inte massa jävla rörelser med armar och händer och fötter och så vidare. Utan försöka vara liten och stilla så länge man bara kan. Försöka ha lite is i magen, släpp in viltet, upp och skjut. Ungefär så. Därför som jag står, nästan sitter på marken. Ett obs än så länge. Ora! Där fick någon den. Alltså det är skitkul. Man ser ju verkligen hur det går från andra, vilka som har vilt på sig. Hur bra eller hur dåligt skyttet går och så vidare. Det här är faktiskt jävligt roligt när man ser hur de andra skyttarna är. Sådär, det vart inget på mig. Några drev till ska vi alltid hinna med idag, tänker man. Jag älskar ju att det är en stor prick. Mm. Det har jag saknat, tycker jag, i S1-an faktiskt. Så att det är, för mig är det väldigt välkommet. Ja, och det vi har tittat på egentligen från när vi tog fram den här produkten, så från början, S1-an, så ville vi egentligen ha en större punkt. Men marknaden var lite, de var tveksamma till 6 MOA även då. Nu har vi gått upp till 9 MOA då, för att egentligen alla personer vi har testat den på tycker att en 9 MOA är bättre. Och till och med de som är väldigt skeptiska säger att ja, men 9 MOA är bättre. Just för den anledningen att du ett behöver inte ha lika stark punkt, så den blir inte lika överproducerad. Ditt öga dras inte till punkten lika mycket. Men samtidigt syns det så pass mycket så du kan bibehålla fokus på målet. Mm. Här står man ju rätt bra. Skydd för vind och siluett. Så. Sen är det ju bara den där lilla detaljen att få vilt på sig. Men det ska väl gå bra. Kul för Marco. Han fick skjuta sin första hare. Roligt. Kom igen då. Skjut den då. Jaha. Jaha, de skjuter bakåt såklart. Ja, nej, det har varit inget det här drevet heller. Så, patron ur. En annan sak som jag tycker är jättehärlig, när man börjar använda det lite mer, speciellt på kvällsträck, så är det så här att då ändrar man ju faktiskt, det är den enda jakten jag har kommit på, att man faktiskt ändrar intensiteten rätt ofta. Och då, med S1-en då, då är du tvungen att hålla den, så, och så sträcker jag fram hela handen. Här, så har du liksom, ja. Tumknapparna, ja. Nu är den igång. Och nu ska man ändra så här. Och det tycker jag är en jättestor fördel, att man liksom enkelt kan justera ljusstyrkan. Nu stod jag där bakom träden där. Så har vi gått runt. Det är ett dike emellan som är, det ser inte så brett och så djupt ut, men det är typ en meter djupt. Det var bara att gå runt. Och film med den här remmen, men jag tycker den stör lite. Flaxar och håller på. Så. Ja. Dreyer, han är vid sin food truck och håller på och fipplar med vildsvinsgrytan. Det är ganska långa sträckor att gå för de här drevfolket, så att det blir ganska mycket vänta, helt enkelt. Och jag, som ju inte alls är rastlös av mig, tycker att det är jätteskönt att stå och titta. Bort.
vadå fan? Nej, det gick inget bra det där. Jag ska villigt erkänna att liksom, jag skruvade på det här siktet igår. Jag aldrig provskjutit ett enda skott med det, för det skruvade jag på det igår kväll när det var kolsvart ute. Så att jag har inte hunnit testa det än. Och ja, det, så kan det gå ibland. Ibland träffar man inte bara. Någonting som kanske är synbart här också, det är att man kan ju få flippskydd. Det kunde man inte mässätta. Och det har vi ju fått väldigt mycket frågor om. Mm. Varför kan man inte sätta på flippskydd? Mm. Och det var ju för att siktet satt så tight på spången så att det fanns inte helt enkelt plats på den. Men med akroserien, som ni kanske vet, så slider man på den här flippskyddet. Just det. Som gör då att nu kan du sätta på flippskydd på, ja. Ja, det är skitbra. På bössan. Ja, där borta står Dreyer på hörnan. Och där står Mange Schwartz. Bara genier helt enkelt. Vad ska du då, lille haren? Nu blir det hare på benen här, hörni. Kolla, jävlar, det sprätter de bakbenen på han. Kalle igen. Det är helt otroligt vad hundarna är duktiga. De har ett otroligt utsök och fram och tillbaka bara finkammar marken efter minsta tillstymmelse till hardoft. De är sjukt duktiga, det är kul att se. Ja, nej, roligare så här blir det inte helt enkelt. Ja, jag måste uppenbarligen öva lite. Det är alltid lite sådär med nya grejer. Ja, man, åtminstone har man ju något att skylla på, eller hur? Så att, lite skjutbana. Och sen blir det fasanjakt. Då kanske det sitter lite bättre helt enkelt. All right, harjakten gick så där. 8 vilt totalt efter en hel dag. Det är långt mycket mindre än vad man hade kunnat förvänta sig kanske. Nu blir det lite mer övning med Acro S2. Jag har bytt till en mer fasanvänlig bössa. För efter det här blir fasanjakt. Vi var på Börringe jaktskyttebana. De har jättefin setup med kaster och allting. Men blixten har slagit ner i hela anläggningen i natt. Så det saknas en sån här bit av en sån här tjock kabel. Som bara hade förångats helt enkelt. Så, vi har förflyttat hela gänget. Vi är på ett annat ställe. Här har slängt upp lite kastare och så ska det bli någon sorts Game of Clays, jag vet inte. Jag tror det är tänkt att man skjuter typ en låda var, alltså cirka 25 skott. Och eftersom den andra bara står och glor så kan den ju lika gärna ladda åt den, eller hur? Så vi hjälps åt helt enkelt. Det kommer komma en signal och då är det bara att börja skjuta. Vi har ju liksom grannar här, så låga fåglar eller duvor som går, så kanske man ska låta bli. Men sådana och sådana blir ju fine. Gäller att hålla koll på pipan och inte utsätta passgrannar för några farliga situationer. Bara så ska det gå bra. Jag har inte ens tänkt på att den här sitter på. Jag har bara kört och det bara sitter och sitter och sitter. Det är sjukt kul alltså. Otroligt roligt det här. Yeah. Tack. Fint avslut där, va? Ja. Bra. Jag blir helt svettig. Ja, det är bra. Ja. Det kan man bli. Ja. Det är så jävla kul det här. Ja. Ja, men alltså, det bara, de bara kommer. Ingen så här pull. Utan nej, liksom. Nej. Utan här får man vara med. Det roligaste med det här tycker jag, det är att man inte hinner tänka. Det är bara att skjuta. Ja. Alltså, de bara kommer. Annars står man ju så här och så säger någon, tänk på det här. Och sätt foten så och man står där och tänker och håller på. Nu är det bara dotter mata. Det är närmaste du kommer på riktigt. Ja, ja, skitkul. Verkligen. Sjukt häftigt när det bara kommer. Det är duvor hela tiden. Man har ingen station, man ska stå och vänta på sin tur. Utan det är bara liksom det man tycker att man har läge att panga på, det gör man.
Vi är på Charlottenlund i södraste Skåne. Havet är där. Jaktmarken är där. Det är fasaner. Det är änder och det är morkulla heter den på menyn. Det roliga är att vi var på exakt samma upplägg av jakt förra året. Och då var det skitväder. Och sen var jakten på börjingen gick svindåligt för min del. Och så vaknade morgonen. Då var det clear skies, solen sken och det var så här mycket snö. Och enda skillnaden är att det är ingen snö, men det är några minusgrader. Det är vindstilla, solen skiner och man bara... Det här stället, det är så vackert som man orkar inte. Det gör ont i ögonen att titta på det stället. Så njut nu, kära tittare. Men det är dags att göra sig ordning. Kör vi. Jaktledaren håller på att ställa ut alla skyttar. Det är som en, det är en lång rad här egentligen, runt hela den här lilla holmen här. Där det är tänkt att fasanerna bor. Och i vissa fall är det till och med dubbla rader. Vi har extra bakskyttar på några ställen. Den här fågeln heter tydligen fasan här nere. Och det är sådana vi jagar idag främst. Sådana och indå. Alltså änder. Snart ska de väl in och stoja och banka och skramla och härja inne i den här remissen eller holmen eller vad man ska kalla den för. Och då är liksom arbetshypotesen att fasanerna flyger upp över oss och våra skarpladdelhager i värld. Jag hade en pipi på mig och den bommade jag. Det var ju inte så bra gjort av mig. Kan inte vara bäst på allt, eller hur? Ja, då är det andra drevet. Förra året så stod jag på åken som är precis där bakom. Det var jättebra. Men det lät såklart som det alltid gör, som det var mycket bättre här borta. Men det är liksom bara, det är lotto. Ibland vill fåglarna flyga åt ett håll, ibland ett annat. Det går hela drevkedjan där och klappar och för ett jävla oväsen här borta över, det är, vad ska man säga, en liten kulle där med lite mer undervegetation helt enkelt. Och fasaner är lata fåglar kan man säga, eller de ger sig inte gärna upp till i vädret så i första taget, utan de ska ganska mycket till innan de faktiskt tar till vingar. Så det brukar i alla fall enligt min erfarenhet vara så att det händer inte där skitmycket i början. Sen på slutet så kommer det. Ja. Och rådjuret igen. Oj, vart ska du nu då? Här blir svårt. Herregud, vad kul. Va? Det är magiskt. Man stoppar inspelningen hela tiden och bara, så kommer de. Det kan vara så
att jag kanske blir lite småsidad här när jag kom till position. Jag har fått lov att vara lite libero här, så jag kan liksom anpassa min position lite grann efter var han flyger. Men här ska vara bra, säger han. Eller vad fan, en rådjur? Åh jävla. Åh herre jävlar. Alltså hundarna är helt otroliga. Man ser en fasan komma flygande och så hör man ett skott och så faller ner. Och så bara en och en halv sekund senare så kommer en svart hund rämma ner genom skogen och bara plockar den. Nej! Stod jag babbla istället för att vara fokuserad på det jag håller på med. Tack. Okej, 18 fåglar fällda och 17, 18, 19, 20, 21, nej här är två till, 23 skott. Det får man fan vara nöjd med. Som jag har längtat efter kudden. Jag har varit i Skåne i 10 dagar. Och jag har längtat min vovve, mina barn och min kudde. Vilka dagar i den skånska myllan. Eller på, eller vad man nu säger. Harar, fasaner, änder. Och alltså stort tack till Carl Philip och till Aimpoint framförallt. Och var du inte rädd för att skaffa en sån här? För mig funkar det sjukt bra. Du kanske tänker så här, varför skulle jag vilja ha en sån där? Det går ju ganska bra ändå. Ja men då så. Det var för ända. Man behöver inte laga något som inte är trasigt, eller hur? Men det kan vara så att man har lite fel. Lite problem med ögondominansen för att man inte riktigt får till det med siktet, man kanske inte riktigt får till det där med anläggningen riktigt, slarva lite med det, då kan det här vara ett grymt hjälpmedel. Och för en annan som jag så funkar det faktiskt ganska bra nu när jag har fått testa ett tag. Det var lite boom där på haren, men efter en lång och ihärdig dag på skjutbanan så gick det ett bra till slut. Stort tack för att ni kollar. Skitjakt. Sayonara, knäck och bräck. Och vi ses aldrig mer. Jo, det gör vi. Vi ses snart.